Jag har spelat in en serie små filmer, föreläsningar, övningar och som en liten workshop för dig som är intresserad av att börja träna din nyfikenhet för ökat välmående, för högre hälsa, ökad transformationskapacitet, innovation, kreativitet eller bara att du känner att det är dags för en förändring i livet, någonting som skapar en ökad skärpa. Så häng med här och kanske, ja kanske, hittar du din inre gnista och potential på sätt du, och på platser du kanske inte tidigare trott att det fanns.